Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Nu ska vi prata drömmar. Dream on, baby. Drömmen om ett barn. Mardrömmen. Har du någonsin drömt att du får barn? Nej. Jag drömde att jag varit lesbisk däremot. Ja, vad härligt. Varför sa jag det för? Vad gjorde ni då? Saker. Ja, saker. Vilka ni? Ja, och en ansiktslös person som det ofta är i drömmar. Aha, det var ingen du kände? Nej. Jag tror att det är så här, så att det är kvinnor. Kvinnor fantiserar väldigt ofta om ansiktslösa människor. Jaha, oj. Men vi har mycket mer tillgång till bilder, för vi lagrar dem. Vi behöver det. Det är därför killar kollar på tidning. Tjejer har lite mer fantasi. Jag tror att killar generellt är mer visuella än vad tjejer är. Ja, men vi behöver bilderna. Vi behöver bilder. Vi har inte liksom samma härliga fantasi som tjejer. Jag bara känner porrtidning känns jävligt gammalt. Ja, det kändes gammalt att säga det. Men du förstår. Man behöver se någonting. Tjejer kan bara allt finns här inne. Grejerna vi kan hitta på här inne. Men när du vaknade dagen efter då, kände du då så här, varför drömde jag det där? Det är så konstigt, för när man drömmer någonting så är man ju så i drömmen. Man är ju verkligen, alltså det är ju på riktigt. Man känner verkligen som man känner i drömmen. Så när man vaknar så känner man bara, alltså... Varför? Och så går det en minut och bara, nej, usch, verkligen inte. Jag drömmer inte längre om en annan. Men det är jobbigt också när man vaknar från en svinbra dröm. Ja. Och så bara, nej! Och så vill man drömma, försöka somna igen och komma tillbaka. Som att det är en film man trycker. Går på. Inte. Nej, det går fan inte. Nej. Men det är väldigt roligt hur allt är väldigt logiskt i drömmar. Fast det är så sjukt ologiskt när man vaknar upp på morgonen och inte alls får ihop det där man har. Eller ska jag berätta för någon? Ja, jag ska berätta vad jag drömde. Och de bara, det är bara helt sjukt. Jaha. Och sen det blir aldrig roligt heller att höra en dröm, för det är ju just en dröm. Om man inte säger, jag drömde, Martin, jag drömde att du och jag dunkade på varandra igår. Då blir det såhär, jaha. Berätta mer, det här var spännande. Jag kan störa mig på när folk ska berätta vad de har drömt. För att det är klart det är sjukt, det är ju inte på riktigt. Det är inte... Jag träffade Tom Cruise och han bara, jaha, men du gjorde inte det. Det var en dröm. Men visste ni om att man inte kan dö i sin egen dröm? Man fast drömmer aldrig att man dör. Jag har blivit mördad massa gånger. Nej, men tydligen så dör man aldrig riktigt, vad jag har förstått. Men du säger att du har drömt det onekligen. Vad du ska gå emot allting den här morgonen. Du vill inte ha barn och du har drömt att du har blivit mördad. Dog du på riktigt? Nej, men jag kan tänka mig så här, att jag kanske vaknar när jag är mitt i dödandet. Så att jag inte dog. Du dödade? Nej, alltså att när jag blev dödad. Det är det jag menar. Man vaknar alltid upp. Man blir aldrig mördad eller man dör aldrig i sin egen dröm. Jag vet inte om det är sant. Jag har hört att barn bara drömmer mardrömmar. De kan inte drömma bra drömmar. Oj, usch. Oh. Jag sa det, det var ett helvete att vara barn. Nej, men Douglas och Linnea, det är alltid så här, lite skrik eller oro. Ja, de känns oroliga. Då är det var någon forskare som hade skrivit om det. För det var någon, så här, du vet, tidning skickade in frågor. Och så hade någon frågat om, mitt barn drömmer och så vill de sova i sängen, vad ska vi göra åt det? Och så hade den här experten sagt att barn kan bara drömma mardrömmar. Visa liksom respekt för det. Att de hittar det ska inte man på. Ju verkligen vara... Det här är Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.